allihopa, idag är det äntligen fredag, dags med en så kallad Instagram takeover. Mitt namn är Olivia Elofsson och idag ska ni få följa mitt liv här på Georgia Southern University. Detta kommer bli svinkul. Klockan är just nu 7:50 på morgonen och jag och Nora har precis varit på en så kallad hjärtkontroll. I och med vi har transfer har vi fått gå igenom ett par tester som man får göra när man kommer till varje skola. Men jag tänkte när jag ändå är här kan jag lika bra visa vårt omklädningsrum. Så man går in här. Har vi ett mysigt omklädningsrum. Nora sover tidigt på morgonen. Sitter just nu i min säng och hämtar krafterna för att klara av den sista skoldagen på veckan, vilket är så himla skönt. Jag har 2 lektioner, engelska och geografi, så jag ska försöka filma lite där hur campus ser ut, hur lektionssalarna ser ut och så vidare. Sedan avslutar vi dagen med en härlig, härlig fotbollsträning. Jag vet inte riktigt vad ni vill se, men jag ska försöka liksom få med liksom allt i allo idag. Försöka få lite med småbitar överallt. Men är det något speciellt så får ni jättegärna skicka det meddelande, så ses vi snart. Och där var den dagen slut. Jag har haft jätteroligt, har haft jättekul att visa hur min vardag ser ut. Lite svårt att få med allt faktiskt. Det här campuset är jättestort. Vi är cirka 28 000 personer här som går på den här skolan, så jag har inte riktigt kunnat visa er allt. Men jag tänkte jag visar er lite av maten, jag visar campus lite av den. Jag visar omklädningsrummet och jag visar vår träningsanläggning. Så fick jag ändå med liksom de stora sakerna. Och sen vill jag egentligen bara säga till er som är i processen att ett stort lycka till. Det här kommer bli svinroligt, jag lovar er. Och jag hoppas verkligen ni kommer till ett ställe ni vill. Så hörs vi senare, hej! Innan jag loggar ut från det här Instagram-kontot så skulle jag bara vilja säga ett stort tack till Robin. Utan Robin så hade absolut inte detta kunnat hända. Han har varit den personen som varit där för mig i vått och torrt. Hjälpt mig när jag väl är i USA. Alla problem jag har haft har Robin löst. Och sedan när jag väl kände för en transfer så var Robin den första som liksom tog hand om mig. Han sa, Olivia, det här fixar vi, jag hjälper dig. Och det var han som hittade det här nya hemmet för mig som jag älskar mer än något annat just nu. Så ni som tvekar, jag lovar er, ni är väl omtagna till 100%. Utan Robin så hade det här absolut inte kunnat ske för mig. Och det finns ingen i världen jag hade kunnat ersätta honom med. Så ett stort tack till dig Robin för allt du gjort för mig och för min familj. Jag skulle inte bara säga till er som tvekar, gör det. Detta är det bästa jag har gjort i hela mitt liv. Jag har haft så himla roligt dessa månader och jag lovar att jag kommer stanna i 4 år. Detta var allt för mig. Jag hoppas ni har det så himla bra så kanske hörs i framtiden. Hejdå!